Hej och välkomna till Sundhult. Idag så firar vi här. Här inne så är elbolaget Bixia och uppmärksamma oss här i Sundhult. Mitt namn är Fredrik och jag kommer från elbolaget Bixia. Och jag är här i Sundhult idag med två av mina kollegor för att dela ut ett klimatpris som vi har valt att kalla Bixias klimathjälte 2021. När vi rullar in här i närheten av Sundhult så slås man av hur otroligt vackert det är. Det är lite annan typ av landskap än vad det är där vi sitter. Vi sitter i Linköping, där är ju Östgöta slätten kallas det. Det är slättlandskap med stora platta fält. Här var det mycket mer böljande och mycket mer skog. Jättefint landskap. Det är ett nystiftat pris som vi har börjat med på elbolaget Bixia. Och framförallt är det för att främja hållbara klimatinitiativ som görs. Och de vill vi jättegärna uppmuntra. Så då har folk fått nominera personer, företag, föreningar som tycker gör bra saker för klimatet helt enkelt. Och vi fick in väldigt, väldigt många. Så det är jättekul att se hur mycket som pågår runt om i Sverige. Vi på Bixias hållbarhetsteam har valt att kika igenom alla de här och valde ut 6 stycken finalister. Sen hade vi ett jättetufft jobb och välja ut dels finalisterna men framförallt att ta fram en vinnare. För det är väldigt mycket bra saker som händer. Men till slut föll valet på Christian och Johanna här i Sundhult. Just för att de sysslar med regenerativt jordbruk. Och är väldigt duktiga på att inspirera andra och dela med sig av det de faktiskt gör. Vilket vi tycker är jätteroligt. För det var ju lite bredd på de här finalisterna just. Vissa var ju lite större organisationer nästan. Vi har ju Klimatklubben, våra klimat är ju ganska stora. Vi försöker ju vara öppna och dela med oss, så vi tänker nog att vi ska använda det delvis till det. Vi får ju en del studiebesök och så, men om inte vädret är solsken här så, och det är regn, så hade det varit skönt med lite regnskydd och lite sådana här saker och fikaplatser och lite så. Så det är nog en sak. Och sen så är vi en småskalig gård och här har varit mycket fokus på det regenerativa lantbruket. Men det innefattar ju också skogsbruk, så där skulle vi kanske vilja göra mer av vår skog. Inte bara generativt jordbruk utan även skogsbruket med i lantbruket. Så att det... Och för oss alla som kanske inte är riktigt lika insatta som ni är, men vad innebär det generativt jordbruk? Alltså just regenerativt är ju att återbygga. Att inte bara fortsätta vara. Alltså hållbarhet kanske är att man håller kvar det vid det, vad det är nu. Men här handlar det om att återuppbygga. Mycket är ju då matjord eftersom det är så mycket positivt med matjorden. Och den har utarmats genom människans brukande under väldigt lång tid. Mm. Kanske ännu mer. Här kanske inte lika tydligt, för här är inte det, har inte varit så storskaligt och så mycket plöjt och men när du får ökad mullhalten i jorden så får du kan binda mera vatten till exempel. Bara, och det är ju väldigt, just nu så är ju det extremt tydligt att vi behöver. Ja. Och genom att göra det så kan du ju också få en bättre, alltså vattencykeln, hela klimat. Du påverkar klimatet genom att få binda mer. Mm. En bättre matjord. Ja. Som minskar... De här extremväder med extremregnen och förutom så. Då att binda kol också. Ja, men det hänger ju ihop. Ja. Det är så mycket som hänger ihop och det är så komplext. Och det är kanske det vi har, alltså vi har svårt att ta till oss de här komplexa sakerna. Mm. Det blir lätt att man bara fokuserar på en sak. Och det regenerativa som begrepp, det är ju att det skiljer sig från gård till gård och så. Det är svårt att sätta någon stämpel på det annat än att man hela tiden ska förbättra markerna. Och det har ju varit en gräsrotsrörelse över hela världen på olika sätt med små producenter eller små lantbrukare. Ofta som har hamnat i någon ekonomiskt dilemma och inte har kunnat bruka gården på samma sätt som tidigare. Och sen har det visat sig att när de har ändrat det här konceptet jämfört med egentligen hur den industriella
lantbruket har blivit alltså givna mallar och grejer. När de har fått göra annorlunda så har det visat sig att men vi gör en bättre ekonomisk avkastning här och vi kanske får en bättre produkt, inte i volym men i näringsvärde och sådana saker. Och den gräsrotsrörelsen bygger då hela tiden på att bygga upp matjorden. Får vi se vad som händer när de stora aktörerna börjar se att det här sker, för då vill de säkert använda begreppet och försöka ha certifieringar och sådana saker. Men det viktiga är då hela tiden att den lokala producenten eller lantbrukaren bygger matjord och sen så ser förutsättningarna helt olika ut. Bara vi här och åker vi ner till kusten här i Halland så finns det ju andra gårdar som kör regenerativa. Alltså utanför Slöinge så finns det en stor gård med Andreas Mottgård som kör. Och de har helt andra förutsättningar än vad vi har. Den här typen av höns som vi har här, det finns utanför Slättåkra, finns det två producenter som kör på samma sätt. Men de har ju andra förutsättningar där också. Där får de plantera trärader för att få lite vindskydd och dra nytta av vad träden ger för mångfald i hela konceptet med regenerativt då. Här har ju förfäderna istället huggit ner träden, men ja. Inte till, alltså vi har ju redan små. Ja. Vi har ju inga de här, vi behöver inte bryta några stora vindar här, utan vindbarriärerna finns redan, så vi behöver inte plantera. Det är inte vår grej här då. Nej. Alltså tiden är rätt för den förändringen. Den industriella eran var rätt för att vi skulle få billig mat. Nu är det dags att vi gör det på rätt sätt istället och kan skala om så att det passar, så att som Hanna säger, att fler kan få jobb och kanske inte ha givna arbetstider från 7 till 4, utan man kan jobba på ett elbolag några timmar i veckan och sen några timmar så kan du sköta om en sån här hönsbesättning utanför Linköping. Exakt. Det blir vårt nästa projekt. Ja, exakt. Jag bor ju på landet så det är ju perfekt. Ja. Det var bara hemma och snickra nu. Jag heter Karin Torstensson och jag är landsbygdsutvecklare här i kommunen. Och det är fantastiskt kul att ni uppmärksammar just Johanna och Christian här som är fantastiska förebilder för landsbygdsutveckling i kommunen. Vi ser ju nu att det är väldigt många andra som också vill följa den här trenden att leva hållbart. Det är alla förutsättningar. Mm. Det är ni sådana förebilder för. Mm. Vi har ju bidragit till flera hundra projekt genom åren. Mm. Med allt ifrån att bygga om faunapassager vid vattenkraftverk exempelvis till att forskningsanslag till olika tekniker för liksom att utveckla. Så det har varit liksom, det är stort och smått där. Att kunna ta emot studiebesök på ett bättre sätt. Ja. På det sättet så att vi kan dela med oss av detta till fler. Ja. Vidareföra lite av den egna skogen kanske. Ja. Det finns en tanke om det. Det finns lite tårta för den som vill ha också. Mm. Ja. Sådana här dagar på jobbet är ju väldigt roliga när man får komma ut och verkligen träffa de här härliga personerna som faktiskt gör massa saker än att man bara läser om dem. När vi träffar Christian och Johanna här så inser man ju hur mycket de brinner för det här. Det är ju jätteroligt att se. Det är inspirerande helt enkelt. Man blir peppad själv på och ta tag i saker och göra. Jag och min kollega pratar om här att kanske skulle börja med det här istället. Skaffa en liten gård och syssla med lite egen hushållning. Det är otroligt roligt och inspirerande när man väl får träffa sådana personer som Christian och Johanna. Och se lite hur pass mycket de brinner för det de gör. Och det är det som inspirerar andra skulle jag säga. När man ser verkligen hur genuint de sysslar med det här. Jätteroligt att se tycker jag. Det är sånt som ger energiboost i vardagen. Ja, som ni förstår så är ju det här helt fantastiskt roligt. Vi tyckte ju det var roligt att bara bli nominerade och bli utsedda till finalister. Tyckte vi ju, ja, det var ju helt otroligt. Att dessutom vinna det fanns ju inte på kartan. Så att det här kommer nog ta tag och smälta. Men vi känner oss väldigt inspirerade att fortsätta dela med oss av vårt liv här i Sundhult. Och förhoppningsvis fortsätta inspirera till ett mer hållbart liv och tänk i Sverige. Och tills nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.